Oh my God. Programmet presenteras av Betsafe.com. Mastak här från MMA-nytt. Vi sitter här med Johan Jurup från Linköping. Grattis till vinsten. Tack så mycket. Tack själv. Har du lust att berätta matchen från din synpunkt och hur du tyckte den gick? Ja, vi visste att Magnus var stark i clinchen, så vi jobbar mycket med distansboxning och nedtagningsförsvar, och det var precis det som hände nu, som tur är oss. Vad tyckte coacherna? Jag ska försöka inte skämma ut mig med min östgötska nu, men ja, vi körde precis där innan vi gick in. Ligga ute med jabben, han kommer in, checka uppercut, komma med hård cross. Jag är skitnöjd, verkligen. Så det här var eran gameplan? Gå in och avsluta fort som fan? Ja, alltså jag är stor och tjock, så jag måste alltid avsluta snabbt om jag ska vinna, så är det. För de som inte vet vem du är i resten av Sverige, en liten kort sammanfattning. Vem är Johan Jurup? Ja, jag är en 27-årig glad snubbe. Han är Sveriges blivande top dog. Du behöver inte vara blyg, det är bara ösa på. Det blir svårt, det finns en ganska köttig snubbe på toppen i 93. Men 2 räcker gott. Framtidsplaner inom MMA? Alltså det är det bästa jag vet. Jag älskar det, så jag kommer köra så mycket jag kan bara. Så mycket det går, så får vi se. Nästa match? Något inplanerat? Eventuellt en match i höst sen. En gång till. Eventuellt en match planerad, men det är ingenting spikat. Vi på MMA-nytt får gratta dig och ha en trevlig kväll. Tack så jättemycket. Tack för intervjun. Oh my God. Programmet presenteras av Betsafe.com.